En, två, tre, fy! Hemma på vår gård, det står en gammal Ford. Utan hjul, utan väck, kom ut om den är väck. Den går på terpentin. Ja, idag så har vi tagit ut i Vangslidle här i Kattenö. Och jag sitter här med ordförande för Jaftasnedens veteranbilsällskap, Dag i Grop. Det verkar intressant här på Vangslidet. Ja, vi som håller på här så trivs ju speciellt bra och tycker att allt är intressant. För att här kommer ni att se idag att vi är många, många av de här olika projekten och folk trivs, kommer på talkokvällar. Man ser ju på väggarna, jag har fullt på väggarna med olika bilar som jag under åren har renoverat. Ska du berätta nu i första hand lite om själva Vangslidret och er verksamhet här? No, Vangslidre så det är ju klubbens allt-i-allo förutom fordonen, och vi köpte det här år 1977. Det var då ett fähus i rätt dåligt skick. Skulle ingen ha tagit över det så skulle det ha fallit ihop ganska fort. Så vi börjar med att lägga nytt tak på, och sen har vi under åren som har gått, vi har höjt mellantaket där som vi håller på och skruvar, så att det inte är så som det var då under fähustiden, att det var pelare, utan nu är det fri höjd. Och det här rummet där vi sitter så blev hastigt ett samlingsrum, och det är alltså indelat i samlingsrum med WC och kök, lätta sidan, tunga sidan och förvaring på olika ställen och bibliotek där uppe. Så att var sak har sin plats. Hur många är det som jobbar här så det är regelbundet då? Ungefär 25 personer varje måndag kväll. Varje måndag kväll. Och vi håller på utom i juli, för då har också vi semester. Precis. Men att även om medeltalet är 25 så nu är det kanske 40 som är aktiva, men passar ju för allihopa varje måndag. På vilket sätt finansierar ni den här verksamheten? Då för det första så våra arbetstimmar här kostar ju ingenting eftersom det är talko. Och sen så ska man väl inte sticka under stol med det att det är ju vi som också ordnar Jutbackamarknaden i slutet av augusti, och därifrån får vi nog en hel del pengar. Men också där så kräver det ju tusentals timmar med talko. Jag förstår att ni har bra anda i hela föreningen, och det där för att lyckas så krävs ju det här. Ja. Vi har nog bra anda, även om främlingar som kommer in så tror att men de där två, de strider ju så topporna står. För att det kan ju vara en sån här jargong att ungefär, vad gör du här nu, så behövs du här, du gör ju ingenting. Man skämtar med varandra på ett sån här manligt sätt. Ja. Och det låter ju kanske betydligt värre än vad det är, för att det är inga elakheter som kommer, även om det kanske låter så. Föreningen för övrigt har ni, som du nämnde om Jutbackamarknaden, och så vidare, men har ni andra aktiviteter? Jo då. Vi har nog, förutom då talkokvällarna på måndagarna, så har vi nog då och då någon programkväll, och till exempel om två veckor så kommer vi att ha en kväll där paret Hautaket och berättar om hur man kan tävla med passlig klädsel i förhållande till sitt fordon på rally. Och då är det en kväll som är tänkt också för våra fruar. Och på sommaren, första lördagen i juli, då har vi alltid vårt Botnia-rally. Där vi kör omkring med gamla fordon, gamla bilar och motorcyklar här i nejden. Och när Jakobsdagarna äger rum så då är vi på både Gammaldags torg, och på tisdagskvällarna så är vi på torget med både medlemmars fordon och icke-medlemmars. Och på sommaren så är det torsdagskörningarna som samlar en hel del intresserade. Så att nu finns det program av många olika slag.
Det här torsdagskörningarna, det är lite samma steg som det här motorcyklar och kör på måndagarna. Ja, det är nog det. Ni far från något ställe. Så ni startar ni härifrån då? Nej, vi startar från torget. Men ett 20-tal bilar brukar vara i fart ändå på på torsdagskvällarna. Det här bilen som finns här i Vangslidet, är det förening som äger det här alla? Eller? Alla. Varenda bil hör till föreningen och allt vad vi gör på måndagskvällarna, det är åt föreningen. Och det är ju nog många utomstående som tycker att hur är det möjligt? För att ni som jobbar här, ni har ju också egna projekt. Trivs ni inte med att vara hemma och renovera? Men det är nog den här sammanhållningen som gör att vi trivs. För skulle du och du få komma med egna fordon så hastigt är det fullt. Mm. Och den som då inte får in sitt fordon här så tänker, men varför ska jag komma hit då och jobba med någon annans? Mm. Är det så att nästan alla har sina egna bilar då hemma som ni har? De flesta har nog, så att tar vi ett medeltal så är det nog mera än en bil eller motorcykel per medlem. Alltså ett hobby håller på att bli en livsstil, det kanske varit rätt många år redan. Det är nog så att när du träffar de människor som är här och skruvar nu, så har nog varit medlemmar i, till exempel jag har varit medlem i över 40 år här. Och så är det med många andra också. Så det är nog en livsstil, eller som vi brukar säga, det är en sjukdom som man inte botar, åtminstone inte med aspirin. Förutom verksamheten här, som ni ju kommer att få se om en stund, så håller vi ju på med mycket annat också. Och det är ju museifordon som oftast är slutmålet för vårt restaurerande. Och de här fotografierna som finns här bakom oss, det är alla museifordon. Meningen är att det ska vara våra medlemmars fordon, men att det kan ju finnas någon enstaka bild också som avbildar något fordon där ägaren inte är medlem i veteranbilsällskapet. Och för att få sitt fordon till museifordon eller museifordonstatus så säger lagen att det ska vara 30 år gammalt eller äldre, och det ska antingen vara restaurerat eller bibehållet så att det motsvarar de här kraven. Alltså krav som säger att de ska vara hela, rena och snygga. Åldern enbart så räcker det inte till. Vi är två stycken från sällskapet som tillsammans sköter om museifordonsgranskning. Och om vi räknar med Karleby-området, så har vi ungefär 800 museifordon som vi har granskat. Jaha, det här var Ford. Nu har vi flyttats in ut i verkstaden och jag har med mig John Strang och Dagi Alpist, som bland annat känner bra till det här bilen. Jag kan ju berätta om det här bilen. Jag lärde känna en Kokkolabo som heter Rafael Nyqvist. Och jag skaffade åt mig en A-Ford på 1970 ungefär. Så jobbade jag i Kokkola och så fick jag reda på att det här Nyqvist har mycket delar. Det här bilen stod där i garaget och han var omvänden och så han var med en lava på. Och helt oanvändbar. Några år hade gått. Så fick jag höra rykte att gubben har tagit in mig i källaren och börjat renovera här bilen. Och det här, då jag kom tid en gång, då så var jag klar med färdigt. Och jag ville sälja. För plan började bli gammal och förstod att jag måste lägga bort några saker. Och det här, jag hade blivit ute åt Kokkola med det rabbisällskapet. Men det tyckte jag var för ful och för råk och att helt nade jag. Det har kostat 25 000 markos. Vi måste ju låna pengar av varje för att, men vi skulle ju ha. Det var ganska dyrt. Det var ganska dyrt att vi hade in. Men, då vi kom hem så har de transporterat hem av dem. Så var en bilhandlare. Ger mig för 50 000 om mig. Ja, då är vi nöjda. Då lastar vi av oss och lämnar.
Och efter det så också det här har vi ju använt mycket och det här. Jag har ju varit med och skruva och med taget mest på det här tekniksidan på det här. På hans ansvar att det ska rulla det här bilen så rätt om inte hur det här bilen funktionerar. De tagen är det här om jag frågar hur många hästkrafter har det här bilen? Det är 6 och borde ha varit 20. 20 hästar. Det har ju bara hejn. Alla hästar är hejn. Ja, så bör det vara 20. Det där är... Vad har funnits i bränsleförbrukningen redan på som det om man ser på landsväg i det här? Vad har ni omfattat på det? Tillräckligt. Ja, jag skulle säga 15 ungefär. Ja, det beror på chaufför. Det beror inte på chaufför. Hur du kör och har last eller inte och tränger framförallt. Vad har ju norrvänt till du måste gå ihåg? Vad är det för typ av motor på det här då? Vi kan se från alla sidor. Ja, vi kan flytta så här får vi se det här. Berätta lite om tekniken på den här motorn. Det här är en rak motor, säger väl det här, och mycket mer av det. Det här är en rak fyr och sidventila. Och speciellt på ett sätt att du har två växlar, helfart och halvfart på banken. Inom vattenpump du har en självcirkulerande system. Så det finns inte sådana vattenpump som kör runt kylvätspojan. Är det på grund av värme som är cirkulerat då? Ja, cirkulerat av egen värme. Och det fungerar så var det inte för varmt då? Inte om allting är i skick. Så det fungerar. Så det är de två växlar, är det som en hög och låg växel då? Det är ju en ganska sinnrika teknik som de använt det på då gäller det här växelsystemet. De har som en planetväxel med bromsband inne i växelor som var i olja. Och det här är ju patenterad och rejt och de tillverkade de första modellerna. Mm. Så det är ju glömt speciellt på ett sätt och det här, att köra dem så är en historia i sig för att det är ju en mycket olyckor på grund av att inte riktigt förstår sig på den här pedalen i den. Mm. Det kanske var det närmast till att helt enkelt, då de trodde att det är bromsen så de tryckte i jätten. Ja. Att du vet ju aldrig vad det är. Ja. Du är nära en vägg till exempel och så tänker du att nu är jag trampar fri. Och så lägger du i vägen hastighet och så kör du med säker fart in i vätsen. Gasen lägger ju på det här, de har ju handgas. Och då du trycker ner två pedaler så trycker du ner backpedalen och bromsen så far bakåt. Och trycker du ner rätan i botten så far framåt att du trycker på bromsen. För växelbandet över vinden bromsmatri. Det är som väg och närmare, skrippar du det här då? Ungefär. Vi skulle kunna från dörren skåla att det syns pedalen hejpigt där, nu så det syns nog. Ja, ännu om vi ser på det här motorutrymmet, om man tänker på dagens motorer så om du tar upp motorhuvudet så slipper du ut med handen i mellan anstans. Det är ju bra med utrymme nu. Det här påbyggnaden som ni har på det här bossen då, är det som ni har gjort i er egen design eller det finns en app? Det var det här som jag berättade om att Rafael Nyqvist i Kockla har gjort. Har gjort det här påbyggnaden här? Ja, alltså det var gamla påbyggnader och var ifrån ny. Han var inköpt det här bilen av bröderna Bäck i Kockla på 1925. Ja. Och så kom de med bara det här frampartiet. Mm, så låten bara. Ja, precis. Och det här resten lagade de allmänt olika snickerier. Mm. Och jag tror att det här korgen har varit byggd i Kronoby, men jag är inte säker. Precis. Vi har tre pedaler. Hur funktionerar det? Det som jag berättade just om var att du har hög och låg fart. Ja. Och back och broms. Och det finns ju inte någon växelspak i en mening utan du har helt enkelt en två växel och en växellåda som körs med pedaler och det här är lite speciellt att köra. Och har det tid då den här bilen var ny så hade en speciellt körkort för T-Ford och andra. Ja. Tack vare eller på grund av att T-Ford var lite speciell på så sätt just att handskas med så som hade varit riktigt. Det är utfärdat ett körkort för T-Ford. Ja. Kan ni aldrig köra det här? No, mer eller mindre. Bättre än sen. Ja. Ni har det här i skick så vart fan ni brukar ni fara ut på? Ni är med på de olika tillställningarna med det här då? Vi har, varje sommar har vi ett evenemang som körs första veckoslutet i juni. Ett så kallat
för det provrally som vi har egentligen, Botniarally. Och den är alltid med den här och visar upp, och så är det också förstås inom den landsomfattaren som brukar oftast vara på olika ställen, så vi har på samma ställe att ta det här på trailer till den istället och delta i den här och visa upp den. Och så om det är inga i färgerna på samma stad som vi behöver till Sverige. Det var ju också en väldigt trevlig tillfälle i deras. Det finns två smaka i den här som ratten där, vad är den bäst? Ja, vi håller på att jobba med den här rattstången och tyder ut saker och ting. Det glas som frågar så är ju dämpning på glas. Du har dämpning på glas som behöver att köra så att du helt enkelt parerar dämpning med glas. Det måste följa så att annars så får inte du. Det är ju optimala effekt. Jaha. Vilka bensinskrivare är det? Det här 2095 går ju på betydligt mindre omsättning. Det här var intressant. Jag tror inte jag skulle klara om att köra med det här anvisningen ännu. Men det här beror inte på vad som beror på det. Nu har vi flyttat oss hit till det här motorreparationssidan. Jag har med Jerzy Kristersson-Dell och Jan Strang. Och förstås Dagi som är med lite överallt som kan det här. Det är speciellt med det här motorn som är väl original till det här bussen som jag berättade om. Är det Jan som har berättat om tekniken i lite? No, det här nu kan vi väl allihopa lite om den här tekniken, men det här är faktiskt bussens originalmotor som har varit i att vara ny. Och det här sällsynt att det finns i behåll på en togodian bil som har varit som bruksfordon. De var ju uppnöjda den här motoren. De var bara att de var nylagda och det, liksom, så de tar slut. Men det här råkade de vara. Och det här har vi haft i bossen i kanske. Vi böjde väl Christer den här motorn för två år sedan. Christer lagade upp den motorn som reserv som vi har i bussen. Mm. Och så böjde vi för två år sedan och nu höstvintras så tog vi det här under behandling. Och det här har nu varit helt renoverat. Vi har gjort i nya lager till det. Det gör vi egenhändigt. Ja, vi har utvecklat och övat oss långa, långa tider för att lära oss det och det här. Så det är svarvar och grejer och gör allt det? Vi arborar och vi har verktygen igång och ger bakom oss. Här har vi liksom diverse delar. Det ser ju ut som en det här. Vi har till och med hållit kurs. Ja. Jag ska du räkna det här och göra det här? Det här är nu liksom, man måste ju laga en formo till ljud i. Mm. Och det här är nu, då du har en motor i plocka, så det här är då man ställer till för ramlagret. Så måste man plocka ihop så det med det här. Och så har man en stacka i. Det här är för vevstackarna troligen, men det här. Men man plockar ihop så man får en form. Och det här, det vill ju lägga under formen som du gjuter i. Och då använder vi. Så på den hand lagar vi till. Är det malti? Nej, det är vanlig det här Ronjöri. Det lagar man som är modellerad av. Ja. Och det här är något som vi fick reda på som de använde förr i världen då de gjorde ett käll liksom. Så. Ja. Och det här är absolut bästa tätningsmedel för det här formen. Det var som de klippade? Ja, det var som modellerat. Du ska blanda så är det som modellerat. Så spreddar du på utsidor och form och så. Och är lite fuktigt och ännu så. Så det har du för mycket så liksom händer en malör så är för hela lagret tagit. Om du har för mycket vattning så det ska vara tål. Det var för hungrig så lagar vi bröd. Ja, lagar vi bröd. Det är samma på sig. Och i det här lådan nu, det finns ju handtyger som det här blir bara lager ljusas. Det här smältar vi. Det här är skåden som man. Ja. Det här jag försöker förklara med det rejs och det här är då laga ramlagret då så man gjuter ju som halva lagret. Mm. Det här har vi då lagt i motorn och gjuter
all tre på en gång. Ja, nu måste tänka ut att det här har varit ju vad mycket här. Det är traditionsarbetet ska ju det vara. Och det här, och så har vi nog ha gjort i. Jag vandrar runt på sig. Det här är en arborrningsstang har du någon borr. Ja. Så det här räcker man och skruvar fast i motorn. Och får styrning från kammaxeln så jag kommer på rätt ställe. Mm. Och jag har ju då ett borrstål, ett svartstål till den. Mm. Och det här är vanlig lilla elborrmaskin. Använder vi till fyr runt i mig. Ja, som på ni svarar. Det kallas då arborrning det här. Arborrning, ja. Ja, för det här. Och i det har vi liksom nu utarbetat er med till fråg och folk som har gjort det förr i världen. Precis. Riktigt slutliga impulsen som vi börjar klara av. Här fick vi av Rafael Strandér, han som hade det här Leo Låsfabriken. Ja, ja. Han hade varit anställd som ung i Nykabi och Götlagre. Han liksom hade den där vassa stjolet oss för kanske 30 år sedan. Då lärde vi oss. Det här är väl nästan omöjligt att få dela till det här om man lagar det här delar. Det finns väl på marknaden. Tvärtom. Det finns inte köpas. Det var lika med det här är Jepen som jag nämnde om också. Allt finns det via ett företag i Åbo bara. Jag har ju till exempel lägga kylakran på det här så de håller på att de skulle bli byta. Det här Kristian, du har tydligen verkmästare och är du verkmästare? Nej, vi är allihop är verkmästare. Och vartarna. Ja, no jo, det här. Nu ska du berätta om i det här samma storlek på motor som ni har nu är i bussen. Det här är ju, som John talar om, originalmotorn som ska vara i. Ja. Det här är lika mycket hästkraft som det här. Ja, möjligtvis så har det lite menat och allihopa är hej. Ja, allihopa hej. Som borde ha, för att som vi sa tidigare så alla rörliga delar är ju ny, kolvar, kolvringar och så har vi ju till ny lager och ventiler och ventilstyre. Mm. Och lite modernare era på det sättet att det här dagens som vi har plockat ihop med och så har vi köpt reservdelar som går till ställe. Precis. Det som har varit i som den där motorn så går inte till ställe utan man ska slipa. Precis. Det spelar bra längre på. Ja. Det här har vi kunnat ställa. I vilket skede har ni den här motorn som ser ju nästan färdigt ut så det är ju har ni mycket kvar att göra på det här? Ja, det är bara den sista. Ja, vi har fått bakläxor på så att vi lagar om. Jag började ta i det här, idag började ta i till det och jag har nöjtit för mycket här. Ja, det här är ju egentligen den som jag har bytt ut nu. Nej, det här tekniken som Tage berättade om som Sigrid då. Bromsbandet det här. Tre bromsbrand. Ja. Eller bandet som man regulerar med. Så ni får det här nu färdigt och montera i. Ska det här motorn köras in som ni förr i världen då? Nu ska man vara lite försiktig. Ja. Det betyder att man kör 1000 eller 100 så byter man oljor. Ja, utan vi. Nu har det här med det här moderna oljorna, den syntetiska oljorna. Passar det för det här typen av motorer? Inte telefon. Det måste vara mineral. Det passar. Har du smörning som du bygger på liksom stängsmörning? Ja. Och det här, om ni skulle kunna skåda från sidan hur den här motorn ser ut, här lite speciella oljesump. Vi har ju oljesumpen igenom under svänghjulet. Mm. Allt olje finns här. Precis. Och då vi går runt så skvättar det upp olje och så finns det ett röjr som var hit i framända med ett ratt på er. Och genom det ratten rinner i olje till framända och så kommer det tillbaka hit. Då man ser från sidan så ser man bara små skålar som det här vevslänga var i. Så hej då det som under. Måste ta bort och se. Det är som inte pump i den bemärkelsen. Ja, no, det är ju som pump här att det skvättar upp. Det är en tryckpump utan det. Så här är liksom ganska speciellt. Ja. Och den här motorn har ju då ännu, som vi har kommit ihåg, jag vet inte om Tage berättar om det där innan, det har ju dubbel tändsystem. Du kör på magnet eller akkumulator. Ja, just det. Och det här är bara till kastumpen och kantar in.
Magnetsystemet finns här i det här. Det är med 12 stycken hästkomagneter och motsvarande ledningar här inne. Ja, du pratar om tändsystem, så det här är ju då tändspolen. Ja, ja. Sitt lite som en akko, ja. Ja. Och det här är då en per cylinder. Ja, ja. Och som John sa, så är det dubbla tändsystem, så du kan antingen köpa svänghusmagnet eller så kör du batteritänning, vart man helt enkelt inromar på strömbrytaren. Vad utvecklar det för spänning då? 6 volt är ju på, men att det är ju normal en induktionsspol, så betyder att det här... En roskade du tar i? Nej, som en induktionsspol. Ja, ja, så 10 000 volt. Här, ja, ungefär 10 000 volt. De har hängda fel i det här, de har en dålig gammelvärldsens pappers kondensator här. Det finns att köpas ny modern, så vi brukar knappa bort bäck och rör tiden till det, ja, det en ny moderna kondensator. Ja. Mm. Ja. Det blir första skyld för att man vet. Ja, min persolin. Ja. Så Kristo kommer ju hela tiden och tar ett enläge. Så för här kan ju det här bilen, om du lägger på tändningen och råkar till tändningsvipp, och du har ju handställning. För handställer du ju in för tändningen på det här. Och om motorn är varm just då, och du lägger på tändningen och ändrar på den lite, så startar du och så kör du utan att du börjar göra något. Bara vrider på nöken så kan du starta. Nu har vi flyttat oss till en andra bil, och nu har jag med Alf Forsman och vi ska se, jag har Håkan Alkest, jag blandar på namnet igen. Och det här, ni har en nästan färdiga bil, jag ser ut att vara, ni har blänkare åtminstone. Ska Alf berätta om det här bilen först? Vad är Fargo är det? 1939. Som är med omlagad som gav med gengas och jo, inte någon manbil och järdetrakter som köpt med det. Det här är det, var det originalt på oss att ni köpte hit i föreningen? Nej, det har varit omlagad järd gengas. Det har varit 25 år ungefär med gengas. Ja, ja. Men det är bensin och gengas. Det är både och? Ja. Nu har ni funktionerat också det gengas? Jo, hej. Som jag sa, för 25 år sedan ungefär vart den alla hennes i Söderlund som har lagat igång. Ja. Jag brukar tjura och ta till det. Ja, ja, precis. Nu har vi lagat motorn och målat hytten och ramlar, skruvar så. Så nu lägger vi ihop. Det är som jag håller på med här i vintern då? Jo. Ja. Vad den här starka motorn har den som det är tid idag? Nu har 85 hästar med bensin och så med gengasar är 60% av dem. Ja, det var ju det här under krigsåret hade ju ganska mycket av det här gengasbilen hade vi. Jo. Är det här ungefär samma stil? Ja, ungefär samma stil. Det fanns olika sorters gengasaggregater. Ja. Det här är Otso heter det här. Otso, ja. Det här kan ni historien kring det här bilen, var det man har användning under tiden av vad ni skulle säga? Jo, som jag har hört så har det varit Storavans fabrik som brandbil. Det här är som brandbil? Ja. Men det här, ni ska väl köra med det här bevarade sammanhanget? Ja, vi ska nog ha en gång. Det har varit målet att ramen och hytta och motorna blev upplagda. Ja, ni kollar väl nog. Ja. Så vi vet ju inte riktigt att ni får bra garen nu. Men vi har ju nog hattat i gas, vi vet att det går nu. Precis, ja. Det här har vi bekymrat i för allting till funktionering, som är det och sånt. Har ni tillverkat nu det? Ja, vi har beställt från Amerika en ny kolagare, så är det borrator. I verkstad i Kokkola. Ja. Och alla elledningar så kommer från Amerika. Jo. Ja, nu är det. Och det var så mörkt med allting. Så. Ja, så med motsvarande original. Ja. Vi har ju mycket olika färger på dem, så här kommer det som metervis eller knyppvis. Nej, här är färdig korva och laga så här. Precis, ja. Och märkt upp så här. Ja. Så det är lika som det är bilen där. Ja, ja, ju det här hade räkningsvisare, eller har ju fortfarande räkningsvisare. Men nu ska jag lagas blinkers och på. Jaha. För att det är lite osäkert i dagens ungdomar, folk vet inte vad räkningsvisare är. Så. Ja, även så, ja. Ja. Hur mycket tid har ni lagt på det här? Det är svårt att säga. Det har blivit räknarna, men nu är det ju... Men nu är det
trio samexistensystem skulle jag säga. Ja. Tycker det är intressant i grejen på det här? No, ja. Ja, no, nu är ju var inte många skrev så är det mycket folk här. Men här är ju ungdomar som fattar till. Det skulle kunna... Men ni har ju en men det kanske kommer fler. Ja, här är det. Men det här som framkom till det i kaffebyn så att ni sitter väldigt mycket på kaffe och ni är nog med som runt byn så det betyder på att ni har intresse för det här som ni sysslar med. Ja, annars så händer det inte om inte någon runt bilen. Ja. Vi ska flytta oss till följande bilen, vi fick inte bilden av det här och då har vi Harald Joffs och Per-Ori Enajer som håller på med att benala er också. Så vad har ni på gång här? Vi har ju Mercedes, den här Mercedes som kom från Mikael Höglund i Vasa. Och där har han varit som kranbil tillika med den lasta i hamnen och var med den där en stor kran där bak. Ja. Och den där bilen alltså, så var ju väldigt fin. Och så var han korta av. Så var 10-60 axelafton. Men så råkade vi hitta en den där traktorsledvagnen påvist. Och så köpte vi traktorsledvagnen. Och så har vi kapat av honom och så att den här från bakhänden här från traktorsledvagnen. Men inte i axlarna. Nej. Så han har fått det rätt längd. Rätt längd har han. Och alla det här förstärkningarna har varit löta i. Och blivit bra och laga. Och nita. Ni var riktigt med ordning. Med ordning. Mästrar och lånar och grejer och gör allting. Före vi hade igång kameran berättade om det här skärmen. Den här skärmen, den här bilen fyrar ju flyget. Ja. Och här har vi ett exemplar på den där. Det är också fyrar ju flyget, men tyvärr har den lagt på den där skärmen som är från en tvåhjul flyget. Och det ser vi här alltså där avstånd, det här är alldeles nu. Det passar inte riktigt ihop. Passar inte ihop. Nej. Och här kommer inte, ni ska lägga sig passar ihop nu. Ja, för vår del. Det här är ju vår bil. Nej, men det är ett exempel på att det kan bli fel. Ja, ja. Det där, den här skärmen som har lagt han dit, alltså där, och sen gick det till andra tiden. Då var det kvar den där och då passade inte någonting alls. Nej, fick ni bara från början. Då föll humöret i noll. Det är väl två mellan då. Ja, så man har ju karvar i och mätt och karvar i här då. Ja. Det är så det är ojämna här ytor. Ni måste ju vara bra på att spaka några grejer. Vad gör man det här ytor ni först om man förrän ni blir spaka mål? Det är Per-Ori som är spaklar mest. Ja, då händer det. Så ni frågar om. Nej, det är slipmaskinen på. Ni slipar först ner det här lite? Ja. Och så spaklar. Det är målen den här spaklar. Spaklar då. En av. Ja, det var ut en av. Ja. Så det var en bra nytt och det började spaklar på så att säga. Men man måste ju ha blick för det här och framförallt kunskap. Inte är enkelt att få sånt att se bakla ut om inte man kan. För helt det är rådan vägar här. En till en arbete på bara. Sätter en annan. En bara så. Har du, är det här en färdigt och tillika i... Ja, ja, tillika med i flera gånger ungefär. Ja. Finns det något annat speciellt? Där tar vi ju det där tennet som du har använt. Som vi smältar in på. Smälta på tennet. Är det med gas eller med glödform? Ja. Med gas, värme. Gas, ja. Så ni får som det här fullt av med... Jag har ett exempel på här. Ja, ja. Precis. Och här, det som... Ja. Och det här använde ni ju tidigare, alltså det var ju inte spackar förr utan det var ju det här. Det här var en Mercedes-Benz och om vi talar om en årsmodell på det här. 1956 och den är 312 serienummer. Ja. Är det här då en diesel? Eller? Det är en diesel. Ja. Den här motorn så hade vi också. Jag har hem den här och jag renoverade den i garage. Ja just det. Så det här är som ny då? Och det är som ny med allt det där. Det var bland annat var korvorna sprukna. Sen fyra stycken var sprukna i. Ja. Men han gick nog, han var fel för det. Ja. Och så vi kom hit med den. Så hade vi den på en släpvagn och på ställningen där. Så hade vi igång den ända från Tjuvlös och hit. Och,
och fotograferade när de kom. Han var igång hela tiden. Ja, just det. Men ifall det här slipa och greja, så får det här originalgröna färg som ni har på med sig. Ja, det får man. Ni har den färg, man får fram det här rätta färgen och ansatt. Ja, det får man. Det är ganska viktigt just det här att den här veteranbilen, att det här museibilen att man har. Ramfärgen är ju också som original. Ja. Och fyrhjulsdriven, så man slipper fram med det här faktiskt. Det var en stor bil i titeln. Ja, det måste vara här, för det här var en tjöjlig grus, men det är som påminn liv, som det här som var bara droppa innan. Ja, det var jätte. Och vi, här bakom är det meningen att vi har en Hiab-kran som var renoverad, som ska monteras upp på den innan vi får laga den sen. Bakom hytten, ja. Bakom hytten, ja. Är det som var med i bilen den köpt? Nej, en annan alltså där. Ja, var så stor den där kranen som var tidigare gård. Ja, ja. Vad har det här varit för användning på KVH? KVH alltså det där, så enligt Berts, byggmästare Berts alltså det där, så var den här bilen alltså användes som på hamnen också, det som lastade med honom. Ja, ja. Och det var gjorde att han var Ja. Blev väldigt sen så var han på fabriksområdet där i Vasa som provbil tog jag sista på er. Ja. När vi räknar det här ska vara klart? Det är nog en svår fråga här. Till mässor? Ja, vilket år? Vilket år har vi inte sagt? Det här är som sagt en CISO modell 1934 som har varit i staden Jagdstadsego. Och vi fick den därifrån i fjolomsommaren, alltså sista sommars. Och vi har renoverat bromsarna på den. Och växellådor, eller inte växellådor, men det där bränslesystemet. Och det här är en Olympia-motor från Vasa. Som är det tillverkad i Vasa? Ja. Och med överliggande kamaxel. 1934 och 12 volt system. Ser du det? Ja. Olympia var i Wärtsiläfabriken? Nej, Olympia. Finska motor. Finska motor, ja. Det står nog Olympia på det här. Ja. Och det är väl bara två bilar som är i finsk vart det här. Alltså. Ja. Det här tillverkades var nio stycken med den här Olympia-motorn. Mm. Det här brandbilar brukar vara sällan förbrukar det, för det står ju mest i garage, men det här eller de har lite körkilometer så att säga. Är det lika med det här då? Jo, men jag tror nog den har haft någonting med den här motorn efter att jag har hört att Alpo Harjo på autotester har väl haft någon renovering på, men vi vet inte riktigt vad han har gjort. Nej, just. Och så har vi ju putsat upp där och trekarren har ju det har ju inte målat upp på något vis eller någonting, utan de har putsat och grejer smått bara. Det följer inte riktigt dagens trafiksäkerhetsnormer, men det här. Vad hastighet får man, fick man med sån där bil ungefär? Man kör 70 man. Jo, det gör man nog. Ja. Den är otroligt lättkörd. Ja, just. Och det här växellådan och framaxlarna så kommer från Volvo. Ja. Och det här tidigare så var det här ringarna så var Engelbert ringar på han. Och så den är ny, så godkände inte, ska vara med Dunlopvis, var det så. Ja. Och den där, då godkände inte finska, precis så här, utan det ska vara Engelbert. Jaha. Så den finns kvar också, det är Engelbert-ringarna, men vi har lagt nya ringar på honom allihop. Ja, mycket bra. Ja. Det här är ett körbart Chico. Ja. Den där har
Bland annat på vördagarna så i år så ringde de och vissa kommer att börja komma dit i år också. Men jag var dit med den då där på vördagarna. Ja, det fungerar bra. Det fungerar bra, ja. Här är det sex cylinder det här också? Det är sex cylinder. Men här brukar vi köra på det jag har fått lagarna också där. Som publikkörning. Ja, just det. Ja. Det är många småbarn som har tyckt om att det kan med. Jag kan tro det, ja. Det finns utrymme där också som man kan köra. Ja, det är på flaggorna. Ja. Pindel är biltraktorns namn. Den är tillverkad av Viking Lindell från Lappfors. Det var på Mosdag 1948 som han kom hemkörande med den från en smedja i Esse. Motorn är en A-Ford från år 1928. Ramen är från en lastbil som tillhört Myntis partihandel i Jakobstad. Bakaxeln är från en annan lastbil. I början var det utrustad med två sammanbyggda växellådor. Den första lådan var treväxlad som länkades samman med en fyrväxlad lastbilslåda som idag är kvar i traktorn. När den treväxlade lådan togs bort så kortades traktorn av, vilket gjorde att den blev mycket vigare. Biltraktorn har av Viking Lindells Airbus donerats till Jakobstadsnöjdes veteranbilsällskap. Och så Pindeln, vad är namnet på det här? Den lär ha fått det namnet. Han har varit nedkörd någonstans allt det där. Hur ska jag få upp den där Pindeln därifrån? Ja. Efter det så lär han heta Pindeln. Ja. Och alla Lappforsbor vet vad är frågan om det är Pindeln. Ja. Det var ganska allmänt, ska vi säga, på slutet av 50-talet att man körde med sådana kallade biltraktorer. Ja. Det speciella med den här är ju också att den har samma registernummer på, som den har haft då när den var i trafik. Mm. Och lagen säger ju till och med att när man registrerar på nytt så får man samma nummer om det är ledigt. Mm. Men det här var inte ledigt. Så Harald och några till var och tog reda på vem som hade en traktor registrerad med nummer 745VU. Ja. Och så fick de byta. Den traktor som hade det här numret så var jag alltså. Mm. Och så ringde vi dit allt det där. Han har ingen skillnad allt det där. Nej. Men då vi kom till besiktningskontoret i Kaosbyen. Mm. Strax före nyår i fjol. Så det där. Så då han avregistrerade. Så kunde jag förstå allt det där. Den tanten där då vi skulle. Då vi inregistrerade på nytt. Mm. Vi stod ju för kostnaden alltså. Mm. Mm. Så han fick ju en ny nummer då på sin traktor. Ja. Och jag förstod inte det med det här. Ni ville ha det här ordinalt tillbaka. Men så nu har det samma nummer som jag utfrågade. Och dessutom så när den här var registrerad så stod det till och med i papperna att godkänns för trafik inom S. Ja, då har jag hittat ett bilskrot. Nu ska vi berätta vad det här liksom handlar om. Vi brukar bli sårade när de säger att vi håller på med skrot, men det är nog många som har konstaterat att det här är skrot. Och hur kan ni vara så pöll och så ni börjar med något sånt där? Det här var ju råkorridan som ny, brukar man säga om den här. Det här är en Ford Eiffel från 1939 och den har funnits i Jakobstad. Vi har haft den väntande några år och nu vid årsskiftet så bar vi in den och har börjat på, så att som ni ser så är ramen på god väg att bli användbar. Precis. Och framaxeln är demonterad och under arbete, så att när ramen med axlar är i skick så kommer vi att börja med det här och försöka att passa ihop plåt med starkare plåt. Går det med motorn i skick? Nej, det är nog ett problem för att det kom två motorer med, men ingen dera är från den här bilen. Nej, just det. Så att vi har efterlysning på gång
och har fått tips på motorer. En motor lär finnas i Alajärvi och så finns det ett par motorer i Raisio. Så att ni har hopp om att få det har vi nog. Och vi försöker också att få tag på kanske något fler vrak så att vi har någonting att plocka delar ifrån. Men fast det nu ser hopplöst ut, men nog har våra duktiga montörer gjort viktigare och svårare arbete än att byta ut sånt här. Dessutom är ju som jag sa tidigare att arbetstimmarna kostar ingenting i klubben utan en del av verksamheten. Just det, det måste man ha på gång. Ja. Vad var det här på oss? 1939. Och det är en liten fyrcylindrig motor. Mm. Och så var det med tygtak eller det var ju pegamoidtak. Ja. Även om man pratar om tygtak. Vi har nog en massa små delar till den här också, så att det finns nog bänkar och så. Bänkar och rattar och sånt där som lyser sig. Det är inte som ni ser. Nej, det kom nog. Det är nog en komplett bil med registreringspapper och sånt som hör till. Den har gått 40 000 kilometer här. Ja. Det är som inkörd. Ja, men 40 000 på en sån här, det var mycket. Ja, helt säkert. Ja. Det går inte jämfört med det. Okej, ska vi flytta oss i följande rum? Ja. Carl-Gustaf Strandén, du har varit som ansvarig och planerat det här olika byggen och kanske jag har varit med aktivt och förverkligat det här olika skeden. Vad är det här som ni nu håller på med i det här utrymmet? No, det här ska vara som garage för och det här lastbilar kanske, brandbil eller när så att jag vill lägga hormen och få till pass. Men det ska byggas som garage som brandsektioneras. All det här små koppar så är ju lagat med brandisolera väckar och tak. Så betyder det dubbla skivor och det här mineralen emellan. Ja, man ser ju all det här dörrarna som ni har, så är branddörrar och allt, och är väl nödvändigt. Det måste, är kravet? Ja, no, vi följer myndigheternas krav och håller lite till. Ja. Vi vill inte som att det ska finnas en risk att vi ska slarv eller medvetet slarv ska vi säga. Utan vi försöker lägga så bra som möjligt för att vi är mycket, mycket mån om det här utrymmet att det ska inte hända och att vi här var utan till varandra så det kan ju hända att hela klubben försvinner om vi var utan hus. Det här var det som en given regel att skulle det här brinna ner så ska klubbens död. Ja, det där det är byggansvar men nu har du andel i det här bilrepareringen. Ja, nu är jag som andel. Ja, det är mest skruva. Lika pölder som alla andra. Har du egen bil då? Ja, har jag några. Jag vill flytta och se ett garage som är färdigt renovera. Och jag hade riktigt en som blir dyrgripen, en riktigt fin bil. Det här, där var det här riktigt för grej. Det är en Hupmobil, en amerikansk bil från 1928. Och den här bilen har lokal historia. Den har varit vid Strängbergs då när den var ny. Och har sen fortsatt hos ägare 2 och ägare 3 i Jakobstad innan den slutligen kom till oss. Och vi har nog haft den i många år och har arbetat väldigt intensivt med den. Det här måste ju vara riktigt när det var ny, riktigt en dyr bil i förhållande till några andra bilar. Ja, det har det nog. Så att om vi nu jämför det här med någon T-Ford, A-Ford så nog var det mycket dyrare den här. Ja. Om vi tänker det här framlamporna, det här det är ganska stor format. Är det lika effektivt som du ser? Nej! Nej! Skenet bedrar. De här gamla lamporna med sitt 6-volt-system så är nog bara glödljus jämfört med dagens bruksbilar. Sen kör vi mörk. Det är solen i sidan. När ni kom med den här bilen, fick den här bilen, så var den i körbart skick eller
Nej, det var den inte, utan det var en av våra medlemmar som hade haft den i många år och hade planer på att renovera den, men konstaterade att för en enskild person så är det för jobbigt. Mm. Och det var ett svårt renoveringsprojekt. Men han var så hygglig som frågade om vi ville köpa den till klubben och fråga vad en sån här är värd. Och vi funderade lite på ett realistiskt pris, nämnde det åt honom. Och ett år senare så frågade han, är ni fortfarande intresserade? Och vi sa ja. Så frågade jag, men vad vill du ha då? Ja, men du har ju själv satt ett förslag. Så på det blev det. Och jag tror att bägge parterna var nöjda. Han som hade haft den blev kvitt en börda, för nu är det ju en börda om man har den hemma. Folk frågar att, men när ska du börja, när ska du... Ja, och vi fick ett intressant projekt. Det här är en bil som är ju svårt att hitta delar till allt som ska göra det här. Skaffas så får man ju nästan tillverk och det här eller sökna som är användbart på några håll, men till exempel vi var inne på de här lyktorna, men de här lyktorna är nog inte bra. Det har varit sönder och varit reparerat och vill inte passa ihop. Man vill inte få det här kransat i det här liknande riktigt som det ska vara. Så vi försöker se hela tiden om vi ska hitta något här som ska vara bättre. Det här kromma ytorna, är det här ny eller är det originalet? En ny kromma. Ja, ny kromma. En ny kromma. Ja. Vad får man gjort här i det? Det finns nog flera olika firmor i Finland som har förkromningsutrustning. Men problemet är att hitta någon som tar sådana här jobb på allvar. Mm. Och det var en som sa en gång, alldeles realistiskt, att egentligen borde han inte ha någonting att göra med veteranbilisterna. För ni har stora krav och ni vill alltid få billigt. Jag tänkte just säga det här, är det kostsamt? Det är ganska bästa år. Alltså det är ju kostsamt i krav, men det är kostsamt i förarbete. Ja. Precis, ja. Problemet är ju att det ska vara jämnare yta när man förkromar än vad man vill att slutresultatet ska vara. Mm. För kromytan täcker inte, utan den förstärker eventuella ojämnheter. Precis. Det tycks vara en sexcylindrig bensinmotor där. Ja. Är det samma motormärke som bilen? Jo, det är det nog. Original. Ja. Original. Mm. För att trots att den här var sönderplockad då när vi köpte den, så den var komplett. Givetvis har vi ju skaffat diverse delar, en härifrån, en därifrån, men det är nog den bil som den ska vara. Mm. Och det här fungerar, det här vi körde med sommartid och olika evenemang. Vi har inte hunnit köra så mycket ännu, men nu var det med på tisdagskvällen under Jakobsdagarna. Tidigare om den rådringen. Ja. Och det här är Kari Ylihaus verk. Ja, han har gjort det. Ja, och det kan man ju nog säga öppet också när du ser kvaliteten. Ja, vi sitter inne i det här rålåket, det här lyxbilen ni har, Dagi och jag. Och ja, det var intressant att vara se det här som ni har hållit på med. Idag råkar vara lite kallt också i det här garaget. Jo. Men vi klarar oss ändå. Ja, det här var väldigt... väldigt intressant. Ni får vara väldigt stolta över det som ni jobbar med. Allting som jag gjort så är väldigt bra, hög kvalitet på och framförallt den här fina andan. Vi tackar för att vi fick komma hit och jag hoppas ännu att vi kan vid andra tillfällen vara och se när ni får starta den här Ford-bussen till exempel. Ja. Och det där, jag hoppas att ni ska ha många
fina, trevliga år med det här klubben och det här jobbet än framöver. Men för det här tillfället så tackar jag. Klubben är 42 år gammal och vi ser fram emot 42 år till. Och kanske ännu mer med nya, yngre medlemmar. Det är alldeles riktigt, det behövs komma till. Och det kommer kanske intresse, det kommer med åren det här. Ni har ju en ungdom med så kanske hoppas det kommer fler. Vi ska tro det. Tack så mycket. Tack själv. Kommer du ihåg hur bilarna lät förr? Kommer du ihåg hur bilarna lät förr? De rysslade och rasslade, fick smörjas varje dag. De visslade och visslade men funkar riktigt bra. Det var faktiskt så som bilarna lät förr. Kommer du ihåg hur klockorna lät förr?